Ja, men vill ni kolla in hur jag gör det här? Färsbiffar, helt freebasat med en senapssås till middag. Ta och kolla in hela klippet. Tja, välkommen till Albys kök. Sven här. Jag ska göra färsbiffar till middag idag. Nötfärs. Men innan vi häller in nötfärsen i en skål ska vi ta ströbröd och mjölk. Lite worcestersås i för sältans skull. Ja, det kommer bli skitgott. Ungefär en tesked. Nu freebasear jag helt och hållet. Det är liksom helt utan recept. Ja, det kommer bli gräddsås och kokt potatis och lite kokta morötter och så till. Lite kalvfondue. Och peppar. Och så tar vi lite salt. Ja, allt detta ska i färsen och ett ägg. Så, ströbrödet, vi rör runt det här och sen ska färsen i. Så ska vi blanda runt färsen. Ja, det är lördag. Jag har satt på potatisen på spisen. Det är dags att fixa till biffarna, färsbiffarna. I med biffen i en panna med smör. Det är dags att vända på biffarna. Ja, nu är det dags att plocka upp biffarna. Vi lägger dem i en form. De ska in i ugnen en liten stund ihop med såsen. Ja, sista omgången biffar. Biffarna jag har här i form, jag ska skjuts raka vägen i ugnen i 175 grader, 15 minuter max. Så de kan gå klara. Sås. Vi ska börja med att hälla i cirka 3-4 dl vispgrädde. Kalvfond. Cirka 2 matskedar. En deciliter vatten. Dijonsenap i matsked. Sån här mörk kinesisk soja matsked. Det
kan behövas lite mer kinesisk soja för färgens skull och sältan. Så vi häller på lite till. Så låter vi det här komma upp lite grann i kok, så smakar vi av eventuellt lite mer senap och kanske lite worcestersås. Det är dags att smaka av såsen. Ja, den ska vara tjockare än så. Lite worcestersås i. Kryddmått, en halv tesked ungefär. Och här har jag då vatten och majsena utrört. Ja, i med det så det kan tjockna till lite. Och lite peppar. Så smakar vi av såsen. Väldigt, vad ska man säga, angenäm smak. Så smakar vi av såsen för sista gången. Den är helt perfekt, men jag vill ändå ha lite mer sälta och färg. Sådana mörk kinesisk soja. Vi tar i en tesked någonstans, en halv matsked. Så, där fick vi färgen lite grann bättre och smaka av. Ja, vi har ju såsen där, men vi tar lite till av den här killen. Så. Ja, vad ska jag säga? Vi är i ett halleluja-moment. Vi häller såsen över biffarna in i ugnen i 15 minuter, så kokar vi grönsaker. Ja, men då var det dags att plejta. Lite kokt potatis. Lite grönsaker. Och biffen. Och lite saltgurka. Så. Ja, men låt mig presentera. Färsbiffa med senapsås. Ja, det är Dijon i en brun sås med lite kokt potatis, grönsaker och så. Nu ska vi ta och smaka av på biffen. Sjukt gott. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas det inspirerar att göra färsbiffar så som jag. Bara freebase ihop det med en jättegod sås. Ja, så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!